stunden är kommen, yes. Thomas. Mm. Men innan jag sjunger den här påsksången, ja, så måste jag också berätta för min svärmor som kanske kollar att det är inte bara just om dig, utan det här är mixet av alla svärmödrar som jag någonsin har haft. Så att, och jag gillar dig. Så att, hur många har du haft? Nej, men man har haft några stycken. Man har träffat olika tanter. Men det fick kokas ner till en svärmor här. Okej, okay, och vad heter den här påsklåten? Den här påsklåten heter Påskkärring året om. Påskkärring året om. Mina damer och herrar, det är världspremiär. Thomas Järveden. Okay. Påsken är som midsommar och jul. En likadan högtid fast gul. Då man träffar sin familj eller nya sambons släkt. Inför detta kan man känna sig förskräckt. Jag minns när nya svärmor bjöd in mig på påskförtäring. Hon hade ansträngt sig och klätt ut sig till påskakärring. Och jag tyckte det gick bra och att middagen den blev kul. Så jag åkte dit med glädje nästa jul. Men visste ni att det inte bara på påsk som vissa är kärringar? Men det var samma på jul och samma på nyår. Hon var kärring igen. Jag insåg något obekvämt, att hennes kärringstil var inte på skämt. När vi bjuds på påskmust vet vi alla vad som skett. Lagret hade julmust kvar och bytte etikett. Och något annat som gör påsken speciell och solitär är att ingen har någon koll på när den är. Nej, påsken kan vara allt från mars till slutet av april. Påskajäveln kommer när den vill. Ja, visst känns det som att högtider blir mer och mer komplexa. Som att vara djur på påsken får man kalla svärmor häxa. Men visste ni att det inte bara på påsk som vissa är kärringar? Men det var samma på jul och samma på nyår. Hon var kärring igen. Jag insåg något obekvämt, att hennes kärringstil var inte på skämt. Hon var mera häxlik än någonting jag sett förut. Påskriset var inte det som såg risigast ut. Varje påskinbjudan nu, då går mitt inre larm. Redan på skärtorsdagen sitter jag och skär mig i min arm. För visste ni att det inte bara på påsk som vissa är kärringar? Det var samma på jul och samma på nyår. Hon var kärring igen. Jag insåg något obekvämt, att hennes kärringstil var inte på skämt. Det hennes kärringstil var inte på skämt. Tackar. Thomas, alltså musikhistoria skapas. Sverige har fått en ny påsklåt. Tack så mycket. Och tack bandet, fan vad snabblärda ni är. Ja, fantastiskt.